september spreds filmer i sociala medier som visade barnmisshandel. Strax efter greps en mamma i Ronneby misstänkt för misshandel och barnet omhändertogs av sociala myndigheter. Nu åtalas kvinnan som är 20 års åldern vid Blekinge tingsrätt för ofredande, misshandel och grov misshandel. I filmerna syns hur kvinnan vid flera olika tillfällen har slagit, knuffat och kastat föremål på sin 3-åriga dotter. I polisförhör påstår sig kvinnan ha blivit manipulerad av en okänd man som hon har träffat på sociala medier. Och att det är han som har sagt åt henne att slå dottern. Och hon säger i förhöret, citat. Han sa till mig att jag ska alltså slå min dotter och sådana grejer. Sen att jag ska skicka filmbevis till han. Slutcitat. Kvinnan hävdar även att mannen ska ha sagt till henne att stampa på dottern. Det finns stöd i utredningen för kvinnans berättelse. Polisen har enligt Expressen hittat en chatt där mannen uppmuntrar kvinnan till misshandeln. Den åtalade kvinnan kan däremot inte förklara varför en okänd man skulle få henne att utföra handlingarna. Enligt den åtalade har hon inte misshandlat barnet innan. En närstående till den åtalade kvinnan har tidigare berättat att denne har träffat kvinnan vid några tillfällen under senaste året och informationen om misshandeln har varit chockerande. Då har man inte sett några tecken på att något är fel. Den misstänkta kvinnan erkänner handlingarna men anser inte att misshandeln ska ses som grov.